Hansson-Hagen nummer 27 också, Ludde Flink. Christian Hansson är det som tar ledningen före Kevin Eriksson på andra platsen. Kevin som inte gick nog vidare för i förra omgången. Nu har han bättre drag i sin Saab 99. Christian Hansson köpte en åkan då. 7 poäng efter första omgången. Och Kevin Eriksson ifrån Speed som han är en 2 poängare. Bra tryck där fram i ledningen. Christian Hansson köpte en motorklubb. Kevin Eriksson. Tredje har vi fortfarande en Wille Beihol. Och på en fjärde då, nummer 6. Sanna Hedefelt från Rosendal. Christian Hansson, Skepptuna på väg mot sin andra raka hitseger. Kevin Eriksson har alltid en kvar på andra platsen. Emelie Beihol åker sig på en tredje och på fjärde fortfarande då Sanna Hedefelt. Kommer de ner för backen då, Christian Hansson som är på väg här mot ytterligare en 7 poängare med sin Saab. Bra lucka har han ner till Kevin Eriksson, speedåkaren på andra platsen. Kommer här igenom målkurvan då, Christian Hansson Skepptuna som plockar sin andra raka hitseger. Tvåa i mål, Kevin Eriksson, MK Speed. Ja.